Johan T. hos Steffo avslöjar Silvias hemliga fest. Svensk Damtidnings chefredaktör Johan T. Lindvall gästade Nyhetsmorgon och avslöjade nya detaljer om drottning Silvias 80-årsfest. Det kungliga superåret närmar sig sitt slut, men först ska en av huvudpersonerna firas ordentligt. Den 23 december fyller drottning Silvia 80 år och barn och barnbarn har samlats för att fira sin älskade familjemedlem. Firandet har dessutom tjuvstartat med en festkväll på lyxiga hotell Diplomat i Stockholm, där kronprinsessan Victoria, prinsessan Madeleine, prinsessan Sofia och Silvias väninnor närvarade. Men nu väntar alltså ett privat firande på Drottningholms slott i form av en stor smokingmiddag, berättade Svensk Damtidnings chefredaktör Johan T. Lindvall när han gästade Nyhetsmorgon under fredagen. Johan T. Lindvall om Silvias fest. Ett 80-årsfirande är en stor händelse och många är ivriga att veta mer om vad som pågår på Drottningholm. Det vi vet är att det i kungligt mått mätt blir ett lugnt firande. Det blir de närmsta vännerna och all familj, med respektive föräldrar som Olle och Eva Westling från Ockelbo, säger Johan T. Lindvall när han intervjuas av Steffo Törnqvist. Därför blir det ett lugnare firande. Att det blir ett lugnt firande är inte så konstigt. Det har varit ett intensivt år, där kungen bland annat firat 50 år på tronen, och därför har man valt att avsluta året med en något lugnare tillställning. Man har inte mäktat med, det vi vet om är att nästa år kring juni, juli, kommer man ha ett stort kungligt kalas i Stockholm och bjuda in kungligheter från hela världen. Då kommer drottningen firas igen, av sina kollegor ute i världen. Hon har stått i skuggan det här året, men i övrigt skulle jag säga att hon varit stöttepelaren bredvid kungen under de här 50 åren som han regerat som statschef. Det har varit hon som i stunder kanske räddat monarkin. Jag brukar säga att monarkin som statsskick i Sverige hade sett annorlunda ut idag om det inte vore för Silvia, säger Johan T. Lindvall.